Tja, här är Cobra Cam. Han är inte så jävla glad. Men de är snygga i alla fall. Vi ska se om jag får hugga mot mig som vanligt. Du får se, ni får se om jag har den kalkiga, äckliga rutan, men det går säkert lika bra ändå. Där. Jävligt snygg. Ligger nog i öms just nu, så han är inte så snygg som han borde vara, men det kommer väl. Oj. Ja, det är spattiga småormar. Svinläskiga. Hans terrarium är skitfult just nu tyvärr, men what to do? Nayakotias. Ja, Nayakotia är det. Varsågod. Enjoy.